Tjingelångan och välkomna till den här videon. Ja, jag är själv i tvätthallen och ja, det är helg. Så då jäklar ska jag passa på att polera vår nya Focus RS. Så jag tänkte den här gången får ni hänga med lite mer vlogg, kanske lite mer mina tankar och idéer, vad jag brukar tänka på när jag polerar. Visa våra polerpads, vårt Restore polermedel och självklart ska vi avsluta med att lägga Magnify lackskydd på den. Och den ser ju jättefin ut här bakom, men vi ska ta ett varv. Jag har identifierat lite ställen som är kanske lite värre än andra, men framförallt massa tvättrepor och såna här grejer. En av mina gamla hedliga favoritbilar, en Focus RS MK1 och ja, den är ju jättefin, en ägare, låga mil och allting sånt där. Men självklart, den här behöver ju också lite polering och sådär. Det är inte något jättegalet och vi får se om vi kan se på videon här. Så är det liksom, det är mest tvättrepor och grejer och så här små pryttlar överallt. Ser ni, det är så här små grejer överallt. Sen är det några ställen som faktiskt är lite värre. Så vi får se om vi kan greja de här utan att lägga i färg och sånt där då. Sen är det ju från den här eran så är bilarna, de är så jäkla orange-piliga så att egentligen skulle man ju vilja våtslipa den, men ni ser ju, det är ju såna här hacks och dings och grejer. Det är lite så här små pryttlar överallt liksom. Klart den är fint skick, den har gått jättekorta mil och sånt där. Men det är rätt mycket såna här lite värre grejer här och där liksom. Vi kan ju börja med polerpadsen, där kommer ju vara liksom en viktig del i när man polerar sin bil såklart. Och vi kommer ju använda vårt Restore polermedel som är väldigt, väldigt mångsidigt. Så det är lite baserat på men vilken pad man använder så får man liksom, olika resultat eller vad man ska säga. Yes, nu är jag i farten igen med Gimbal-Lasse här alltså. Ja, ni får hänga med på att det är lite mer vloggstilen den här gången. Men Restore polermedel, den kan ta från 1000 grit hela vägen upp till 4000, vilket gör att den blir ju väldigt, väldigt mångsidig. Så lite beroende på vilken pad ni använder här så kommer ni liksom kunna använda den som en fine cut, en medium cut, en heavy cut och sådär. Och då har vi ju dels våran heavy wool som är liksom det grövsta vi har. Passar ju såklart till massa andra polermedel också. Jättefin trissa, 125 mm. Sen så har vi ju en riktigt, riktigt heavy skumtrissa. Jag själv gillar skumtrisser jäkligt mycket. Men jag tror att vi ska gå på en annan här sen senare. Men en jättefin skumtrissa som är bra kvalitet, tål jättemycket stryk och är liksom jäkligt hård. Så den här passar jättebra när ni har en riktigt hård lack som kanske nya Volvos eller BMW eller något sånt där. Men som sagt, en heavy cut pad. En medium pad, en sån här måste man alltid ha några stycken i sin arsenal när man ska polera. För att de är jättemångsidiga, tar liksom lite djupare tvättrepor och vissa repor också kan avsluta jättefint. Så en väldigt, väldigt mångsidig, alltså mer kanske kallar en sån här för en allround pad liksom. Och sen så har vi ju en fine och sen som man avslutar med om man vill göra det då. Men det här är ju min egna favorit och det som faktiskt fungerar så jäkla fint tillsammans med Restore, och det är ju en microwool kallas det, alltså typ en mikrofiberpad som både kuttar och lämnar en jättefin finish och bara grymt jäkla mångsidig. Och ni vet ju sen innan när man använder Restore polermedel, det är ju lite annorlunda mot hur många andra polermedel är. Vi får se om vi kanske även kör våra lite prototyper, för det beroende på när ni kollar på den här filmen så kommer det 2 till. Det kommer en vanlig heavy cut polermedel och en vanlig typ medium fine variant. Så är den här någonstans lite mittemellan och lite mer allround, så det är lite vad man gillar. Och självklart innan vi drar igång så har jag ju tvättat bilen och då är det ju viktigt att man tvättar med alla steg så att den är så ren som det bara går. I worst case kan man behöva använda lera om det sitter kvar massa grejer så här fast i lacken och så, men se till att ha det så rent som möjligt. Och som med allt med bilvård, stressa inte. Nu har jag ju avsatt 2 hela dagar för det här, lugn och ro. Och bara liksom kunna bearbeta, för ni vet ju hur det är liksom. Ju noggrannare man är, ju bättre kommer slutresultatet bli. Och sen när man polerar så brukar jag alltid börja med att man testar på några mindre ytor först. Förslagsvis typ huven eller någonting. Så kanske man testar lite olika pads om man är lite osäker på vilken liksom, vad ska man säga, cutting man vill ha. För att det är jäkligt onödigt att gå på med bara det grövsta på en gång, mangla av allting. Framförallt på en sån här bil som då liksom, allt det är originallack på den, man vill inte ta för mycket.
mycket. Så att liksom, jag brukar börja på, ja men egentligen ska man börja så snällt som möjligt och ta sig upp. Och jag tänkte börja med våran mikrofiberpad som är liksom så här lite mittemellan, som både kuttar, och jag bestämmer ju lite med varvet och lite med tryck och såna här grejer hur det blir. Men vi börjar med mikrofiberpaden, ser lite hur resultatet blir och sen så får man utvärdera därifrån. Så att lägg gärna en 20 minuter, en halvtimme innan ni börjar polera och liksom testa ut vilken pad kommer vara det bästa för er, och kanske beroende på vilket medel ni använder så kan ni testa lite om man behöver medium eller heavy cut eller ultra heavy cut eller vad man nu behöver. Så att man vill liksom alltid plocka så lite som möjligt. Sen kommer det ju såklart förändra sig lite runt bilen om man stöter på, ja men som ni såg där på sidan där det är jättegrova repor och sånt där. Då kommer man behöva kanske gå på ännu hårdare. Men jag börjar med som sagt mikrofiberpaden, och det är också viktigt att prima paden. Och med att prima paden menar jag att liksom, framförallt då med vårt Restore polermedel som är lite mer flytande variant, det är att man nu i första steget lägger ut lite extra för att man verkligen ska liksom få in medel in i paden så att det lubricerar och att liksom man inte kör med någon torr spott eller vad man ska säga. Det här är ju lite beroende på vilket medel ni använder. Men bara gnugga in det lite försiktigt och sen så lägger man på kanske 2-3 ärtor till. Och sen så testar vi en liten panel här, ser hur det blir. Och sen så utvärderar vi, var det här rätt pad att använda eller inte? Behöver jag gå på mer heavy? Eller ska vi eventuellt ta en finare? Men som sagt, mikrofiberpaden tillsammans med Restore är ju en jävla megakombo. Så att jag sätter igång så provar vi. Så där, då kör vi 3 små ärtor i. Så testar vi på en liten del här på panelen. Och för er som har polerat, ni vet ju, alla som har polerat tidigare vet ju att se till att det inte sladdar och grejer hamnar på lacken i onödan. Och sen kommer vissa undra, varför använder du inte er egen polermaskin? Den är helt slutsåld, vi har till och med sålt vårt egna Demo XDE ny på gång, så beroende på när ni tittar på videon. Men jag tar och börjar lite här på panelen och så ser vi hur resultatet blir. Och sen just med Restore, det är ju lite flummigt att man liksom inte torkar av nu och kanske går på nästa steg i och med att det är typ en all-in-one-produkt. Så att nu sätter jag på en fräsch mikrowool. Jag ska visa sen hur man blåser ur eller rengör dem och såna här grejer. Och sen så gasar jag på lite, så att jag kanske går på 5:an nu. Så polerar jag tills det blir mer eller mindre liksom allt medel har fått bearbeta. Och finessen med det här är ju att när ni kör på låga varv så klumpar aluminiumoxidet ihop sig, alltså det som avverkar klarlacken. Det blir större bitar och du får en mer heavy cut. När du sen ökar hastigheten så kommer den liksom sprida på sig allt där aluminiumoxidet och bli mindre. Och då får du en finare avverkning. Men det är alltid viktigt, det här gäller ju i stort sett alla polermedel, att man kör tills verkligen medlet har fått jobba klart liksom. Det är vissa ställen som är lite djupare repa, där har vi någon liten stackare. Då kör vi en sektion med skumtrissa, heavy variant, alltså den röda som är lite hårdare, eller väldigt hårdare. Så får vi se om vi kan få bort de här reporna och sen, liksom, ni vet ju ibland, det är klart man kan jaga repor in i fördärvet och man kan våtslipa och alla såna här prylar. Men man vill ju liksom ta så lite som möjligt. Det är lite beroende på hur mycket man jagar. Och beroende på bil och sånt där ibland får man låta vissa grejer vara kvar liksom. Men vi testar och ser vad som händer med en röd. Den här kommer vi behöva städa efter, så att då kör jag med mikrofiberpaden igen sen för att städa upp, för att den här kommer inte lämna slutfinish eftersom den är så himla heavy cut liksom. Får vi se då. Kändes faktiskt som det tog lite mer nu med heavy cut-grejen. De här reporna var nog lite djupare än vad jag hade kanske tänkt på. Eller liksom, jag tror att större delen av bilen kommer vi köra bara med mikroullen eller mikrofiberpaden.
Men det känns fasen som... Ja, men vi fick ut lite av de där lite djupare reporna. Så att då kör vi kombinationen röda padden, kör den på huven för det är ganska mycket så här ingrodda kalkfläckar, några djupare grejer och sådär. På sidorna såg det mer ut att vara bara vanliga tvättrepor och sen så var det några ställen vi ska gå på lite ordentligt. Så att vi kör med den röda heavy cut padden och sen så avslutar vi med mikrofiberpadden. Så att ja, nu kör jag av hela huven så ska ni få se resultatet sen. Då är huven färdig och fick gå på med heavy cut, alltså den röda padden, och sen avslutade med mikrofiberwoolen. Så nu är det bara att mata vidare längs runt hela bilen och jag tror att det blir mikrofiberpadden som blir den som kommer vara huvudsaklig. Men sen på de lite tuffare grejerna där ska vi se vad vi kan ge oss på för någonting. Då börjar det ju hända grejer här va. Så här ser ni hur dörren ser ut nu innan. Och där har vi kommit en bra bit på väg. Det är väl bara att fortsätta mata på helt enkelt. Där då, ska vi försöka få med i ljuset här. Nu börjar det se riktigt trevligt ut. Och som ni såg så avslutade jag med mikrofiberpadden på ganska högt varv. Och sen ska vi se till att torka av allting med prime och sånt innan vi lägger lackskydd. Men ja, nu börjar det se jävligt crisp på linen ut alltså. Då går vi över till andra sidan och nu har jag kört liksom alla stora paneler. Sen måste jag köra de här mindre panelerna och typ takdelen och mellan och sånt där med en 75, alltså en mindre maskin. Så att nu har jag kört med de stora padsen, 125-erna. Börjar se jäkligt trevligt ut och nu är det bara att göra samma sak på andra sidan. Så där, ni ser ju man, ja, jag håller på för fullt här, det blir very nice. Men runt handtagen då, världens enklaste lilla tips. Det är såklart att det bästa är ju bara att typ plocka av handtaget och sen polera in under. Men den här bilen, det är inte ens så hjulen har varit av på den här så jag vill inte skruva isär det. Så då tar jag bara en mikrofiberduk och lite Restore polermedel i och så gnuggar man för hand och så kommer det i alla fall se mycket bättre ut. Vi har ett sånt här verktyg som är på väg in, men man kan köra med tryckluft eller tandborste eller vad fan man nu har, någon liten plastskrapa eller något sånt där. Men det är jäkligt viktigt att liksom skrapa ur eller blåsa rent sina pads. Ibland är det flera gånger per panel för att ju mer liksom residue de tar upp eller liksom oxid och annat skit, ju sämre blir de ju. Så att se till att bara liksom borsta ut. Ja, det börjar fan se riktigt crisp på linen ut. Det som tar tid är ju sen när man ska jaga alla så små grejer. Man kan ju inte kanske ta allt, men det börjar se jävligt fräscht ut. Det som är så kul att använda Restoren liksom är att den är så mångsidig. Som jag sa innan, lite nämnde, så håller vi ju på med alltså 2 typer lite mer vanliga polermedel för er som vill ha lite mer vanliga polermedel som en heavy och en medium finish liksom. Men jag tycker ändå fan man kommer svinlångt på Restoren. Den är skitnice att jobba med. Det gäller ju bara liksom laborera lite med padsen. Ni såg här nu det sista, eller här. Jag är trött. Fan, det här är jobbigare än vad jag ska inte säga vad jag kommer ihåg. Förut gjorde jag ju det här hela tiden. Nu när man gör det så sällan så blir det ännu jobbigare. Så är man väl otränad också såklart. Men det som är så nice är att man kan använda den som sagt både som en heavy cut och en fine cut. Man kan ha det bara ta bort lite lättare tvättrepor eller lite djupare grejer. Nu körde jag ju liksom ganska stor panel. Körde innan med den röda padden och inte torka av. Och sen så kör du mikrofiber padden liksom som en finish-produkt. Det blir alltså, i alla fall när man tittar här så blir det så jävla nice finish alltså. Men klockan börjar springa iväg så att jag kan inte prata mer. Jag måste bara grisa vidare här alltså. Nu har vi kommit en bra bit på vägen. Nu är det time att gå på de här lite, ja men de ser inte jättetråkiga ut men de är lite så här grådassiga. Och det är precis på samma sätt som på lacken eller någonting annat. Så att det är bara på med polermedel, smacka på och röj vidare. Sen gasar vi på typ 4-5. En annan grej, men det är ju rätt självspelande. Om man råkar tappa en sån här så är det ingenting man slänger på lacken sen. Då är den kasserad för dagen. Det är ju resultatet som är det roliga så att säga. Vägen dit kan tryta lite ibland, men
Kolla. Fan, det blir asfräscht. Vet jag inte om det syns på videon hur skillnaden blir mellan dem. Men från jävligt matt och tråkigt till jäkligt kul. Och sen kommer det bli ännu mer nice när man lägger på coatingen och sånt. Jag tycker man har fått bort typ 99% av allting alltså. Alltså man kan lägga 100 timmar på en polerad bil om man ska ta ur varenda liten sista grej liksom. Men nu tycker jag ändå jag har gjort så... Ja, man har försökt göra det så nice det går utan att det blir så här oskälig tid liksom. Det är ändå... Klockan är... Ja, den är 18:32 är klockan. Jag satte igång vid... Kan jag sätta igång vid 11 kanske? Och då har jag... bagagelucka och fronten kvar. Sen är det i och för sig så här, nu skulle jag göra det här och man skulle ta betalt för det, då hade jag kanske inte varit och druckit kaffe lika många gånger och chillaxat. Sen håller jag på att försöka spela in samtidigt. För övrigt så får ni ju kommentera nedan. Vad tycker ni om bilen då? Is it good? Is it nice? Kolla. Fräscht. Men det är en jävel här alltså. Jag tycker den är lite... Jag vet inte om den syns. Det går som typ ett streck där över. Jag ska ge mig kast med den sen. Så där då är det dag 2, en kaffe i handen. Och det som är kvar nu är ju bak. Fasen, jag insåg att jag inte hade massa små pads. Vi kommer ju mindre pads, 75er. Så man behöver alltså 75 mm så man kan ta lite detaljer och sånt där. Men jag ska köra bakdelen. Jag ska fortsätta på taket såg jag nu. Blev inte. Det är några små grejer jag missade där igår. Vad tycker ni om den här tröjan då? Lite prov. Gloss Cave. Tuffa grejer på ryggen. Kommentera det under. Men annars nu är det bara mata vidare. Så jag ska fortsätta polera det här. Sen ska vi prima hela bilen, alltså panelwipen. Lägga coatingen, sen fortsätta på rutorna. Eller vi snarare så här, vi ska polera rutorna också faktiskt. Så att det blir, men bara för att få dem rena och fina. Sen ska vi lägga coatingen, sen ska vi lägga coating även på rutorna, alltså Magnify glasförseglingen. Fortsätta på insidan, eller börja på insidan rättare sagt. Och bara fortsätta mumma, så att det är nog hela den här dagen också, så häng med. Nu börjar det se riktigt fräscht ut. Det är ju som med allt. Man kan ju hålla på i all evig tid om man önskar det. Men nu är i alla fall det mesta av poleringen färdig. Börjar se riktigt bra ut. Det är några grejer på taket jag är inte nöjd med som jag ska ta tag i också. Sen ska jag bara polera rent rutorna. Och det har inte så mycket med att jag ska polera dem utan bara mer att göra dem rena och fräscha inför själva glascoatingen sen. Och sen så ska jag torka ner eller liksom sprita av hela bilen då med Prime, våran panel wipe. Och det är ett viktigt steg inför coatingen just för att få saker och ting att fästa. Man får bort polerrester som man kanske har missat, det lite skrymslen av rån och såna där grejer. Och sen så kommer jag tillbaka när det blir coatingsteget då. Magnify coating. Ni vet ju. Tada! Och så droppar vi lite. Jag brukar ta lite mer första vändan. Och sen så bara dra med raka drag nu. Och så låter ni det torka 4-8 minuter någonting. Lägre än vad vi säger från början när vi sa 15 minuter. För vi har bytt faktiskt leverantör av själva lösningsmedlet i den för att göra den ännu snällare. Så någonstans 4-8 minuter. Drar vi raka drag, korsdrag och grejer. Var noggrann, gör ordentligt. Överallt, ingen stress. Som jag sa, 4-8 minuter, torka av, dela upp till sektioner. Inte svårare än så. Då har vi ju lagt coatingen och kolla här vad jag håller i min hand. Nu ska vi också lägga glasförseglingen. Världens enklaste produkt. Jag får ju ställa upp så blir det ytterligare en time-lapse då helt enkelt när jag lägger den också. Det är som en sån här servettpåse, superenkel att använda. Så att kom ihåg bara att står ni ute i och med att vi valt att ha alkohol istället för lösningsmedel så torkar den ju lite snabbare än om det skulle vara lösningsmedel. Veckla inte ut hela liksom. Och sen så kommer den räcka till 5 rutor. Ni ser det blir asmycket i början. Men det är mer än tillräckligt. Så att det kommer att räcka. Så även om det känns lite torr när man har kommit en bit så kommer det funka skitbra. Just det, ett tips som jag glömde. Ibland när man gör glascoating så har man lite otur så kan det bli så att vindrutetorkbladen studsar lite så här i början. Så ha som för vana att ni drar, dels rengör dem.
Men så kan ni dra det sista som finns kvar i glascoatingen liksom längs med hela torkarbladet. Det är ju liksom som high spots den hoppar på, så det försvinner ju efter en stund. Men det är inte jättevanligt, men skulle man få det så har ni i alla fall ett tips för det. Så där, då är vi klara då, eller jag är klar rättare sagt. Fan, jag har ju spenderat hela helgen på det här. Det tar ju en bra stund att polera en bil om man ska göra det noggrant och bra, och det kan alltid bli bättre. Man är aldrig riktigt klar, liksom. Man hittar alltid små grejer hela tiden. Men nu hade jag liksom 2 dagar, lördag och söndag på mig, och resultatet tycker jag blev kanon. Så liksom egentligen hjälten i dramat här då är ju Restore polermedel som ni själva väljer hur hårt den ska kutta och hur fint den ska avsluta med hjälp av våra nya pads. Så att självklart kan ni använda andra pads också. Men i det här fallet så varvade jag mellan våran röda, hårda skumtrissa för att få heavy cut, även med lite ull på vissa ställen som är ännu mer ös i. Och sen så avslutade jag med våran mikrofiberpad som ger en superhärlig finish. Och sen skyddade vi hela kalaset med Magnify Coating. Så att, hoppas ni tycker den här videon var kul. Kommentera gärna under om ni tycker jag ska polera lite mer bilar. Visa ännu lite mer nörderi om polering. Och nu äntligen kan man ju ta ut den här Focus RSen på vägarna igen. Så här, 20 år senare sedan jag hade en sån här senast. Jäkligt kul. Så nu bara hoppas att solen tittar fram så ska jag ut och glida. Så Restore polermedel tillsammans med lite pads så kommer det bli asnice.